Och så har vi tema, ett tema som är oerhört viktigt, därför att de människor som är elitidrottare vågar oftast inte prata om att de mår väldigt dåligt psykiskt, många av dem, över 30%. En av dem, ni ska få möta många fler under veckan, kända idrottare, men en av dem sitter här borta. Hon kallades i media för Guld-Jenny, här ser ni. Hon tog alltså OS-guld 22 år gammal, och det här var ju en dröm som gick i uppfyllelse. Jenny som körde det här loppet efter en skada och vinner. Och vad vi ser då är en person som ser väldigt, väldigt glad ut. Men egentligen så mådde Jenny Rissveds mycket, mycket dåligt på de här bilderna. Och det är ju ingenting man kan se egentligen. Välkommen hit. Tack så mycket. Nu när man vet det så tyckte jag att man kunde se i dina ögon att det fanns ett allvar där också. Kunde du se det själv? Ja, jag tror att jag förstår vad du menar. Men för mig var det nog bara en... Jag ser lättnad på något vis. Mm-hmm. Eller att en press släpper. Okej, okay. Så det var kanske väldigt skönt för dig att stå där? Ja, det var det. Men det var nog inte glädje riktigt. Eller det är klart, det är såklart jättekul. Och jag var jätteglad. För som du säger, det var en dröm som gick i uppfyllelse. Men det var... jag tror att det mer var... för mig bekräftelse. Liksom, att... mm. För egentligen så mådde du väldigt, väldigt dåligt under den här tiden. Någonting som du höll mycket för dig själv. Ja. Och som ju du delar med så många elitidrottare. Man berättar inte vad som pågår där inne. För man tror man ska bli dömd. Eller varför gör man inte det? Jag kan ju bara prata för mig själv. Mm. Men jag kan tänka mig att... Eller, i mitt fall så är det ju... Var det att jag... ja, men dels... för en själv så vill man gärna hålla upp en, liksom, ja, men hålla en viss nivå, eftersom att vi är elitidrottare, vi presterar, vi ska prestera. Och det är när man når allmänheten och folket, når ut till folket, så får man andras krav på sig också. Om du skulle beskriva, för det syns ju inte utanpå alltid. Nej. Hur mådde du? Jag mådde jättedåligt. Det började redan, det jag började tänka på nu. Nu börjar jag må bra igen. Jag känner att jag för första gången på... Ja, det var ju efter OS det eskalerade. Det var det. Men det är mycket, mycket som ligger till grund till det. Men sedan OS så kan jag för första gången idag säga att jag mår bra. Och liksom lägga värde i det och säga att jag faktiskt mår bra. Men det började redan våren 2016, eller vintern egentligen, vintern, våren, för då började vi samla poäng inför OS. Vi hade inte ens en startplats i mountainbike, i dam. Så det hängde väldigt mycket på dig? Ja, och två andra tjejer också som skulle hjälpa mig att samla poäng för att ens komma dit. Då uppnår jag det, jag får en plats till OS, jag dras med en skada under säsongen. En handskada, och sedan två veckor innan OS, vi är på träningsläger, så får jag en blödning i baksida lår, vilket inte är helt optimalt som cyklist, eftersom att använder benen till största del, och jag kunde inte sitta på cykeln, och vi fick ju helt, alltså det har varit så många tillfällen då vi har fått ändrat all planering. Men det här är fysiska skador. Ja, men det här har ju påverkat mig. Ja, det här har ju påverkat mig som bara den. För att jag är ju stressad, pressad. Jag vill verkligen till OS. Jag vill uppnå ett bra resultat, såklart. Fanns det ett litet hopp om att du skulle slippa? Ja. Det kände du? Två dagar innan racet, väl på plats i Rio. Två dagar innan tävlingen så kraschar jag. Anledningen att jag kraschar är för att... Alltså jag kraschar, ramlar av cykeln. Anledningen att jag ramlar är att jag är så stressad och pressad och spänd. Alltså när jag ska cykla, ni såg bilderna, det är stora stenar och stockar jag ska cykla över. Och det funkar inte att vara spänd och pressad där, utan måste vara följsam och liksom så. Annars vurpar man. Och det gjorde jag,
Och min första tanke där är att nu kanske jag slipper. Mm. Nu har jag en anledning att åka hem. Eller nu är det, nu förstår folk om jag inte gör bra ifrån mig. Ja, precis. Mm. Jag har en ursäkt. Men kunde du berätta för någon att det var så du kände? Nej, det gjorde jag inte. Jag hade min mentala tränare där på plats. Vi har samarbetat, eller vi har jobbat ihop sedan jag var 17 år. Så att jag har 100% tillit till honom och liksom, jag berättar allt för honom. Men jag berättade inte det för honom. Vad är det som gör att det är så svårt då för dig att berätta det här? För att jag har en bild av mig själv att jag ska prestera. Jag är väldigt hård mot mig själv och det tror jag generellt vi är som är elitidrottare för att vi är så tävlingsinriktade. Mm. Vi ska hålla en viss nivå och allmänheten, folk runt omkring tror att vi är så hårda också. Mm. Men vi är ju bara människor. Och du själv hade den bilden av dig själv, ja. Är det inte så? Jo, precis. Mm. Men finns det skam i det här att man inte är den som man vill vara? Mm. Ja, för det jag säger till min tränare och till min mentala tränare där på plats att nu känner jag att nu har det släppt. Nu är en press som har släppt. Även direkt efteråt, det var ju klart att jag skulle kunna köra för att de sydde ihop, jag körde med 10 stygn i kroppen där. De sydde det jättebra och det liksom, ja, det funkade, allt funkade. Jag hade jättetur som kunde köra. Så då kunde du ställa upp? Ja, men det kändes, jag kände mig liksom mer avslappnad. Och det är det jag säger till dem. När jag för första gången tar upp det här med min mentala tränare, det är i oktober. Där jag ringer honom och helt, ja, jag gråter och förtvivlad, vet inte varför jag gråter. Och så har det varit under våren och sommaren, att jag kunde sitter och måla naglarna, missar och bara bryter ihop. Min brorsa har kommit hem några gånger och jag har suttit med liksom pannan mot köksbordet och sitter och gråter och jag vet inte varför jag gråter. Hur har din omgivning då, familjen till exempel, reagerat? Förstod de vad det var? Nej. De hade också en bild av vem du var. Ja, men det som... Jag ska inte säga... Alltså det är klart att jag, när jag väl pratar om det så är ju de närmsta... det är de som förstår mig allra bäst, såklart. Men det är ju det där med skam. Mm. Och ja, i alla fall i mitt fall. Men... Sedan nu när jag har berättat och liksom varit öppen med det, fått professionell hjälp, jag har fått jättebra hjälp av läkare som jag har hjälp av på SOK, Sveriges Olympiska Kommitté, min mentala rådgivare. Men jag tror att, eller jag har ju tur som inte är en... Men för jag skulle vilja backa tillbaka lite. För det är ju väldigt starkt det här försvaret mot att berätta. Mm. Och du sa att du skäms eller det är skam. Mm. Och är du rädd för att folk ska bli besvikna? Eller vad var det för känsla, tror du? Jag tror att det bara är jag själv som vill upprätthålla någon fasad. Liksom. Men och de andra, du var inte rädd för vad de skulle tycka om dig? För fasaden har man ju för någonting. Ja, det har du rätt i. Jag vet, alltså... nej, men varför ska jag må dåligt? Alltså, jag lever min dröm. Jag livnär mig på att liksom cykla. Mm. Och det är, i gemene mans ögon, det är drömmen. Liksom. Att man kan göra det man från början gjorde som ett fritidsintresse. Det tjänar jag pengar på. Mm. Det går jättebra. Jag får mycket uppmärksamhet. Jag vinner OS-guld. Mm. OS är för de allra flesta elitidrottare det största du kan vinna. Mm. Och varför... jag borde må bra. Jag borde inte må så här. Och det tänker jag också för mig själv. Eller liksom, jag blundar ju för det. För mig själv också. Eller jag sväljer det. Jag talar inte om det. Jag känner ju att något är fel. Mm. Jag sover inte på nätterna. Jag kan ligga vaken 1,5 timme bara, helt utan anledning. Jag vet inte varför. Jag äter inte vissa dagar, jag går inte ut. Jag är rädd för mig själv. Jag är normalt sett väldigt intresserad. Som sagt, vad är du rädd för dig själv? Vad är du rädd för? För att jag har blivit någon annan. Någon som jag inte känner igen. Det är någon tar över. Liksom. Mm. Det är så här, ja, men där, ängeln och djävulen. Liksom. Mm. Men du tog till slut, eller du var tvungen, du mådde så dåligt så att du var tvungen att be om hjälp. Mm.
Och du har då fått hjälp av läkare att äta medicin. Mm. Vad har du ätit då? Jag fick börja med... Ja, men det är antidepressiva. För det är depression jag... Mm. Var det också otänkbart tidigare att du skulle äta mediciner? Ja, också. Jag tror att det är där den där tävlingsmänniskan kommer fram också. Att jag ska klara det här på egen hand. Mm. Min mentala tränare, han sa till mig i oktober. Det här måste vi koppla in läkare så att vi får medicinskt grund på det här liksom. Och jag säger direkt till honom, du får inte tala om det här för någon läkare. Du kan inte göra det. Jag blir så förtvivlad. Mm. För att jag skäms. Jag vill inte att... Jag säger det här till honom i förtroende. Han får inte... Det här är det för ditt eget bästa. Det här är din hälsa. Varför blev det så till slut att du kom till en läkare då? Jag har inte haft självmordstankar. Det har jag inte haft, men jag har velat försvinna. Jag har velat att jag inte ska finnas mer, helt enkelt. Mm. Men jag vill inte ta det så långt. Och det gör... Folk tar det så långt. Folk tar livet av sig. Mm. Alldeles för många tar livet av sig. Och jag började reagera på allvar när jag står på Arlanda. Ska ta tåget hem till Falun efter en resa som jag varit ute på. Och det viner i... De här tunnlarna nere vid tågen. Och jag började fundera på hur... Ja, vad skulle hända om jag skulle hoppa ner på rälsen nu. När jag körde bil... jag körde inte bil en enda gång utan att tänka att jag skulle köra av vägen. Men jag är för feg för att göra det. Mm. Eller liksom jag... Jag vet inte. Då känns det också som att jag sviker någon. Mm. Jag sviker dem i min omgivning. Så jag tror att hade inte jag haft en så stabil trygghet som jag har i min familj och de som står mig nära så hade jag nog inte funnits nu. Det hade du inte funnits nu? Nej. Mm. Och det går så långt. Mm. Men du fick hjälp? Ja, och det var där jag började liksom förstå att det här är inte friskt. Alltså det är någonting i mitt huvud som inte är som det ska, för så här ska det inte vara. Och nu har det gått en tid och du har ätit de här medicinerna som ju har ställts in ordentligt för dig. För det är också så en känslig process. Mm. Hur mår du idag? Nej, men som sagt så känner jag för första gången nu sen förra hösten att jag faktiskt kan... Ja, men om någon frågar hur läget... jag säger alltid bra. Men jag lägger inget värde i det. Medan nu så här, stannar jag upp och tänker efter att nu menar jag verkligen det. Mm. Och det är så himla skönt. Alltså jag har varit så himla likgiltig inför allting i över ett år. Jag har inte känt någonting. Rycker på axlarna till allt. Liksom. Kan du vara glad? Ja, jag känner längtan. Jag känner lycka. Jag känner att jag kan vara ledsen också. Det har jag inte känt förut heller. Jag har inte varit under vintern så det har inte varit att jag varit ledsen. Det har bara varit något konstigt. Någon konstig gråzon liksom. Det är modigt av dig då att gå från att du inte berättade för någon till att sitta här i tv nu och berätta. Varför har du bestämt dig för att göra det? Jag skäms inte över det längre. Och jag tycker inte att man ska skämmas över det. Och det är väl det jag vill förmedla. Att det är ingen... Det ska inte ligga skam i det. Det är som vilken annan sjukdom eller skada som helst. Du behöver tid för att läka. Du behöver tid för rehab. Och efter det här, när du har gått igenom det här, du har rehabiliterat, det är ingen som förväntar sig att du ska leverera på 100% direkt. Om du har till exempel ett lårbensbrott. Mm. Det är ingen som förväntar, det ska inte förväntas att du ska leverera på 100% efter en fysisk skada. Nej, och inte. Alltså, det borde inte vara så. När det handlar om mentala problem heller. Jenny, jättestarkt att du berättade. Sitt kvar, därför har jag också bjudit in en annan person som också var väldigt ung och ett av Sveriges mest lovande höjdhoppshopp. Och plötsligt så tog det slut för honom och det har tagit lång tid att komma tillbaka. Han ska berätta om sina erfarenheter, Linus Törnblom.